I den här filmen får ni träffa Jessica och Lolo som ska tillaga en fiskeryta. De bor på ön Lamu i Kenya i en liten by alldeles intill Indiska oceanen där de flesta arbetar som fiskare. Klimatet är varmt och torrt. Låt oss nu följa flickorna när de planerar måltiden, när de besöker en lokal fiskare, när de går till en liten affär och inhandlar alla ingredienserna, när de sen går tillbaka till klassrummet och tillagar alltihop på en liten kolspis för att sen bjuda sin lärare på en väldigt god fiskryta. My name is Jessica Gatia from Lamu County. My name is Lulu Muhammad from Lamu County. Today we are going to prepare for our dinner. Karibu. Snapper hizi, red snapper. Na zile mbegu ndogo kuna kubwa. Yes. Thanks. Waweza kutupatia nini kwa tomato? Again. Na nipate kitunguu saumu kimoja. Weka kando. Sema wewe. Robo. Ama nipate kimoja, kimoja cha. Ah, nipate moja. Nipate na chumvi moja. Hiyo. Ah, sema. Nyama ngapi? Parsley, lemon, mint, Royco. We have salt, tomato paste, onions, tomatoes, garlic here, the curry powder. We have chili with Royco cubes, oil, carrot, black pepper. Mbuzi ya kuku ni nazi. And you have this one from the of the garden. You can mix it with the fish here. Thank you.
Okej. Samaki ndio unaweza papo mwekea kipande kikubwa. Ah, this is very nice, huh? It's very delicious and a little too sweet. So this is a nice smell, huh? It's very, very sweet.